Ja då, här är Johan och jag tänkte jag skulle visa hur man kan registrera sig på sina nya fina kurser på MittLN nu. Här har jag loggat in på Blackboard eller MittLN nu eller vad man vill kalla det. Här är en gul fin flik som säger att jag inte, och här under står att jag inte är registrerad på de här två kurserna. Det vill jag ju ändra på, så jag går klickar på den här fina registrera-länken. Då kommer jag till en sida som säger att jag måste logga in på något vis och sen så finns det ingen ruta att logga in på. Det kallas användarvänlighet, by the way. Så ser den ut. Klickar man sig vidare hit till registrering, dock, så får man sig en liten ruta där man ska logga in. Och det är inte så dumt. Här ska man ange sitt användarnamn utan at student.lnu.se. Sen ska man ha sitt lösenord. Det har jag i mitt supersmidiga program. Ska vi se, där har vi lösenordet. Klistra in, logga in och sen ska vi se vad som händer. Jag har inte sett vad som händer efter det här, men jag tänkte att jag kanske skulle ta och visa det här för alla. Om det är fler än jag som tycker att det verkar lite bökigt. Här är mina kurser. Jag vill registrera mig på den säkert, så jag kryssar för den och sparar. Det här verkar säga att jag vill jag verkligen, you bet, att jag verkligen vill registrera mig. Det verkar säga att jag inte kan registrera mig på den än. Och det verkar rimligt. Det här är nästa kurs, nummer 4. Det är väl 3 som är aktuell just nu. Och där är jag registrerad. Kolla, bocken här borde betyda inte att jag har gjort någonting fel, utan att jag är registrerad. Supernice. Det var det då. Jag såg också förresten att jag i min lilla mejllåda från LNU har fått ett svar från... Oj, vad det går fort här på nätet. Fått ett svar från Andreas Larsson angående VFU. Så om du inte har kollat din mejllåda där på jättelänge, precis som jag, shit, 14 december, så kan det vara dags att göra det nu. Vi ses imorgon. Tack och hej!